I want you to sit back. Vilken serien, vad fan? Want you to sit back. Jag ser inte då. Hallå, jag ser en äcklar. Alltså ditt jävla sep, hon drar åt helvete, drar ifrån. Njuta bara. Alltså, det kommer inte komma. Alltså seriöst. Alltså vad fan? Fan, seriöst. Sjuk. Är det något han vill eller? Alltså han ska snillet fan. Vad är ditt jävla problem? Vad är ditt jävla problem? Ja men, inte just det jag gör alltså. Jag har ingen annan den här killen. Ja, jag skit på musiken, suger kuk. Stackars kille alltså, det är fan synd. Alltså. Okej.